Med själen mörkare än himlen lämnar hon barnen bakom grinden och skyndar genom morgonvinden för att nå det tåg som går på timmen. Runt henne reser sig betongen högre än murarna runt fången. I allas ögon på perrongen skådar hon samma tysta ångest. 30 minuter in till staden för att tjäna ihop till bröd för dagen. Kopien är tystare än graven, tyst som en spökstad. Men djupt i varje människa glittrar en droppe så ren och klar, källan till frihetens hav. Med själen lika grå som himlen och med dödens trötthet i sitt sinne hämtar hon barnen bakom grinden. Ännu en dag är snart ett minne, men när alla sover ska hon drömma och TV:n hjälpa till att glömma att här är alla röster stumma som i en spökstad.